Sverige. Det är bäst i Norden. Alla andra, de kan gå hem. Vi lät dem prata, vi lät dem prata, vi lät dem säga vad de ville göra. Men i slutändan här man ska visa, och de har bara pratat och inte visat, då det funkar inte. Varför band vi är återigen? Man, vi band och vi gick bara, men varför har vi gått i final? Vad känner du? Vad är anledningen? Vi var helt överlägsna, vi var helt överlägsna. Vi vinner med 4-1, det är helt överlägsna. Det är det sämsta laget vi har mött i turneringen. Vi ska inte vara arg nu, vi ska glada. Det är ett fantastiskt lag, men vi är bäst i Norden, det är så det är. Sverige, det är bäst i Norden. Alla andra, de kan gå hem.